Att skapa ett tema från grunden är det bästa sättet att få resultatet precis som du vill ha det. Det är precis det vi ska göra idag. Idag ska vi bygga ett tema från start till mål. Och dessutom ska vi göra en del page templates till den här sidan också. Vad en page template är det kommer vi till lite, lite om en stund. Så det vi kommer att göra idag det är att vi ska helt enkelt skapa ett eh, tema till Wordpress. Och eh, för att göra det så finns det naturligtvis olika sätt som vi kan göra. Och eh, det sättet som jag brukar göra, det sätt som jag brukar använda när jag gör ett tema. Det är att jag först börjar att göra en HTML-sida med tillhörande CCS. Och, eh, när jag har fått elementen liksom där de ska vara i HTML-versionen så att säga så tar jag helt sonika och flyttar det till Wordpress. Eh, exempelvis så de eh, första delarna i eh, filen eh, klipper vi liksom ut och döper om dem till header.php och eh, saker som ligger till exempel i en sidebar klipper vi ut och kallar dem för sidebar.php och så vidare och så vidare. Så så brukar jag göra när jag skapar egna teman i eh, Wordpress och eh, jag har gjort det i Många, många år och det funkar jättebra. Så precis på det sättet ska vi göra idag också. Vi kommer att göra en sida i CSS och utifrån det kommer vi då att göra en Wordpressigare version av den här HTML-sidan. När vi väl har HTML-sidan och CSS på plats i Wordpress så att det funkar som en Wordpress-sida så kommer vi att säga till Wordpress att göra sin grej exempelvis kommer vi att ge anropen för att göra en Wordpress-loop. Vi kommer att ge anropen för att hämta in sidebars och så vidare. Den här Delen av kursen är indelad i flera olika moduler såklart. Vi kommer att börja idag med att eh, kika på de olika layoutskisserna som jag har gjort. Jag vill ju ha layouten för sidan liksom på papper när jag börjar för då kan jag alltid gå tillbaka och titta vad det är för någonting som, som jag vill försöka få till. Så vi kommer att göra och titta på vilka layoutskisser som jag har gjort. Utifrån det så kommer vi att bygga upp grundstommen i det hela med att lägga på HTML och CSS så att vi får layouten ungefär som vi vill ha den helt enkelt. Efter det ska vi använda Wordpress för att eh, konvertera våra filer till Wordpress. Så att säga. Vi kommer att göra en Wordpress-loop. Vi kommer att ge stöd för massa olika sidebars som vi ska ha. Vi kommer att stila upp sidan på det sättet som vi vill ha den. Vi kommer att stila upp alla poster och hur widgets ska se ut och mycket, mycket annat kommer att skapa sådana här Page Templates och kan väl säga att det är väl mallar för hur layouten på en sida ska vara. Och Ungefär på det sättet kommer vi att jobba idag. Vi kan väl ta och börja och kika på de olika layoutskisserna som jag har gjort. Här har vi första layoutskissen. Det är den vanliga desktopversionen som vi börjar med att kika på. Man kan ju antingen tänka sig antingen desktop first och börja med hur desktopen ser ut. Eller Mobile first, att man börjar med hur mobilversionen ska se ut. Jag brukar alltid använda desktop first eftersom jag alltid sitter på en desktop när jag utvecklas. Så känns det lättast tycker jag okej, vi har en header-del här uppe med loggan till vänster och menyn till höger. Inga konstigheter. Under den så har vi en header-bild som tar upp fullbredden av sidan. Under det kommer contenten, det vill säga själva poster eller pages som man gör i Wordpress. På varsin sida om content ligger en sidebar. En som vi kallar för Sidebar Left och en som vi kallar för Sidebar Right. Under det där ligger tre stycken fotter och widgets. Så på sidan så kommer vi att ha fem stycken widgets. Vi har tre stycken i foten. Vi har en Sidebar till vänster och en Sidebar till höger. Så på det sättet tänkte jag mig att desktop layouten av våran sida ska se ut. Vi behöver ju inte bara tänka på att göra en desktop-layout. Vi vill ju naturligtvis även ha en tabletversion också. Så här ser tabletversionen ut och det jag tänker mig är två förändringar. Contentdelen lägger sig till vänster och våra två sidebars lägger sig nu ovanför varandra. Så Sidebar Left är ju den som jag ser som den viktigaste sidebaren. Om vi backar ett steg. Så har jag ju lagt Sidebar Left på den vänstra sidan såklart. Och eh, lite underförstått där är att eh, eftersom ögat drar sig snabbare till Sidebar Left så i Sidebar Left vill jag lägga de viktigare grejerna. Så i Tabletversionen så lägger jag Sidebar Left och där under Sidebar Right. Så det är den ena förändringen. Andra förändringen är att den mellersta fotterdelen går upp och lägger sig och kallas för fottermiddel. middle. den tar upp fullbredden av sidan och i den foten lägger jag så att säga de viktigaste fottergrejerna. Fotter left och fotter right blir kvar och tar upp fullbredden de två så att säga och eh, vänster och höger har vi där. Så där är layouten för vår tabletversion, vilket ger oss den sista layouten, nämligen för telefon. Då tänker jag mig att för telefonlayouten så går alla saker ut och lägger sig i fullbredd. Så två förändringar har skett här. Dels så har alla content, och sidebar och fotodelar nu tagit upp fullbredden. Jag layoutar dem här på det sättet att den som är viktigast, det vill säga sidebar left, landar längst upp. Och bland fotona så är det middle som då är den viktigaste då som landar längst upp. Den andra förändringen som vi kan se är att menyn studsade ner och la sig under loggo. Om vi backar ett steg så ser vi att i de tidigare varianterna så har loggon och menyn varit på varsin kant. Men i mobilversionen så lägger sig menyn under loggon. Just de här layouterna är väl kanske ingenting som är chockerande hoppas jag. Det känns som väldigt standardiga layouter helt enkelt. Inga konstigheter med andra ord. Okay. Page templates. När vi skapar en ny mall i PowerPoint eller när vi skapar en ny grej i PowerPoint exempelvis så kan vi då välja vilken mall vi vill använda. Det har lite med bakgrundsfärger och sånt där att göra. Så där kan vi naturligtvis göra på Wordpress också. Eh, nu vill vi normalt sett inte byta layouter eller bakgrunder och fonter och sånt där eh, så hemskt mycket när vi går från olika layouter. Eh, det jag vill ha i den här är lite mer layoutiga skillnader. och eh, Sådana lägger vi i olika Page Templates. Till den här sidan så vill jag göra några stycken Page Templates. Den första jag väljer att göra heter Sidebar Left. En Page Template. Och, eh, Skillnaden där, eller rättare sagt det som händer i den här templaten, är som ni ser att Sidebar Left finns kvar och Content-delen tar upp resterande utrymme. Page templates funkar på det sättet att när jag skapar en ny post eller en ny sida eller vad det kan vara, så kan jag då välja vilken layout jag vill använda mig av. Vill jag använda default-layouten som är den vi har sett tidigare? Eller vill jag använda mig av någon av de här layouterna som vi ska skapa till vårt tema? Så den första layouten som jag vill att vi ska göra kallar vi för Sidebar Left. Det vill säga bara sidebaren på vänstersidan finns kvar. Vi kommer att göra en som vi kallar för Sidebar Right som är precis på samma sätt. Fast i det fallet, har det häpna, så är det då den högra Sidebaren som är kvar. Kommer att göra en också som vi kallar för Full width Och som ni ser på den så har vi tagit bort båda sidebararna Så nu tar content upp hela skärmens yta. Så det där blir templaten som vi kallar för Full With. Och en avslutande ska vi också ha en Page Template som vi kallar för Single Footer. Och i den här templaten template single footer så har vi då contentelen återigen som tar upp fulla bredden. Men i det här fallet så har vi då dolt även footer left och footer right så att vi har en Footer som enbart består av footer middle objektet. Så det där är det som jag tänkte att vi skulle ta och göra idag. En fullständig riktig wordpress tema med fyra stycken olika page templates. Alltingen ska naturligtvis vara responsivt och så vidare. Vi kommer att lära oss jättemycket idag med hur wordpress funkar, hur wordpress är uppbyggt. Vi kommer att börja vår resa med att göra de här grundläggande HTML CSS mallarna. Vi kommer till exempel att skriva en liten yta där det står navigation i och sen så kommer vi att wordpressa på det här och till exempel låta wordpress rita ut våran meny och eh, låta wordpress rita ut våran content och våra poster och våra sidor vad det nu kan vara för någonting kommer att göra en drös olika widget där vi kan lägga saker som har med widgetar att göra. Så vi kommer att lära oss från start till mål hur vi gör för att skapa ett tema till Wordpress idag. Och jag hoppas vi avmystifierar en hel del vad det gäller dessa stora temapaket som vi laddar hem. Ni kommer att märka att det inte är inte så himla krångligt att göra ett tema från start till mål. Vi kommer att dela upp dagen i flera olika sektioner så du kan kika på sektion för sektion. Och i vanlig ordning, titta vad jag gör och gör samma sak själv. Och häng med så kommer det här att bli jättebra när det är slut. Tack för mig. Nu kör vi!